Britney Spears släpper sin första singel Hit Me Baby One More Time i oktober 1998. Låten som spelades in i Stockholm, den blev en monsterhit och Britneys debutalbum, ja, det säljer i över 29 miljoner exemplar världen över. Och i maj år 2000 då kommer Britney Spears andra album, Oops I Did It Again, som även blir namnet på albumets första singel men också namnet på hennes turné. Och med den skivan slår hon rekord och blir den kvinnliga artist som sålt mest album på en hel vecka. Britney debuterar som skådespelerska i långfilmen Crossroads 2002. En film som innehåller flera av hennes egna låtar. Och samma år, ja, då gör hon slut med sin dåvarande pojkvän Justin Timberlake. Och under världsturnén The Onyx Hotel Tour, ja, då träffar hon Kevin Federline som hon gifter sig med och får två söner ihop med. Paret går skilda vägar i början av 2007 och samma år, ja, då fångas hon på bild när hon rakar av sig håret och attackerar en paparazzi-fotograf med ett paraply. I slutet av 2007, ja, då släpps hennes nya album Blackout som innehåller singlar som Gimme More och Piece of Me som blir båda två stora hits. Och bara ett år senare, ja, då kommer nästa skiva Circus och Spears blev bästa kvinnliga soloartist på Tracks-listans årslista för 2008. Ja, och under andra halvan av 2010-talet då medverkar Britney Spears i ett flertal tv-program och släpper flera album. Den 27 december hade Spears sin första show i Las Vegas med hennes Britney Piece of Me Show. Med vilken hon turnerar just nu i Europa och snart alltså nu framför i Sandviken.